Sämsta metvärdena någonsin och nu väntas en rekordstor algblomning och bottendöd på västkusten. Försvaret går till motangrepp om de höga värnpliktskostnaderna byråkraterna har räknat på fel sätt. Och lärarfacket föreslår nu ett femårsavtal idag. En idé som arbetsgivaren tycks uppskatta. Och mycket nylon, syntet och midja väntar den som vill vara rätt i höst. Men mycket annat i Rapport 1930. Röda rummet i Rinkeby. Överläkare Helmer i Riket. Stora backen i Thunder Bay. Och se en lördagsfilm i TV2 med Jack Nicholson. Och datumet är den 18 mars. En lördagkväll som ni naturligtvis är varmt välkomna till. Vi såg att vi skulle avsluta den här kvällen med långfilmen Kungen av Marvin Gardens från 1972 med Jack Nicholson. Glöm inte den. Backhoppningen i Thunder Bay fick ni också se en glimt av. Vi ska faktiskt till Kanada redan nu för att följa de svenska damerna i 30 km fristil.